I våra hem och på våra väggar är det ofta nyanserna som gör skillnaden. Jotuns färgkarta för 2025 erbjuder 30 nyanser som hjälper dig att fira livets nyanser. Välj bland flera olika kulörfamiljer och hitta nyanserna som matchar det liv du vill leva. Genom att para ihop kulörer horisontellt skapar du en harmonisk kulörpalett som blandar subtila variationer av nyanser från samma kulörfamilj. När du parar ihop kulörer vertikalt uppnår du en mångsidig men ändå samstämd stil med nyanser av liknande kulörstyrka. Accentkulörer är vackra i sig själva, men kan också tillföra kulörpaletten en unik personlig touch. Omfamna de kulörkombinationer som förvandlar ditt liv och fira livets nyanser.